Hallå på er och välkomna till ett helt nytt avsnitt. Idag ska vi fänga med ner under marken och se när de bygger nya tunnelbanan i Stockholm. Stockholms tunnelbana utgörs idag av 11 mil spår och 100 stationer. Nu bygger man ut den med 3 mil nya spår och 15 nya stationer. Drygt 1 miljon människor åker tunnelbanan varje dag och när bygget är klart räknar man med att antalet ökar med 180 000. Andreas som vi ska träffa idag jobbar för det italienska bolaget Itinera. Det är de som bygger tunneln åt beställaren Nya tunnelbanan. Jaha, då rullar vi ner då. Jajamän. Men det här är väl vardag för dig det? Alltså, det är inget konstigt att vara... Nej, precis. Jag har hållit på i några år med det här. Ja. Så att, Vad är största skillnaden skulle du säga på att jobba med sånt här ovan jord och under jord? mycket mindre plats. Ja. Lite mer omständigt allting och tar lite längre tid. Ja. Men jag tänker bara så här enkla grejer att... Du har någon som står med en maskin och så ska du åka framför den och lämna någonting. Du kan ju inte köra förbi någonstans. Nej, inte i de här små tunnlarna. Vissa tunnlar är ju lite större. Ja. Andra har ju lite begränsningar. Ja, så att då tar det lite tid. Jag menar att det blir lite omständigt och tar lite längre tid. Ja. Så att... De här gula grejerna som hänger i taket? Ja, de har vi att förse tunneln med friskluft. Aha. Så vi får ner luft i tunneln så att vi kan röka ut spränggaser och ha en dräglig arbetsmiljö åt oss själva. Ja, just det. Ja, för de gick hela vägen Ja, uppifrån. precis. De går ända uppifrån ända ner till stuffen. Ja. Här ser man lite solljus. Jajamän, här är våra blivande rulltrappsschakt. Okej. Det är lite häftiga grejer. De är drivna i 27 graders lutning uppåt. Det är ju väldigt ordinärt sätt att driva tunnel på. Ja. Det här är vi på stationen som blir här i Södra Hagalund i framtiden. Så här i framtiden så kan man ju inbilla sig då att det står folk på någon perrong mitt i här. Och det kommer vara hissar och tågen kommer gå in i varsin sån här tunnel som vi ser här. Här kommer stressade stockholmare stå och vänta på morgonpendeln. Ja, eller nervösa turister som vet att de kommer åka fel innan det är färdigt. Men här ser man ju faktiskt profilen att man fattar att det är ett tåg som ska gå här i varsin tunnel. Liksom. Så det är ju väldigt stora tunnlar som vi... Ja. Så att nu lämnar vi perrongen då och åker in på ett av spåren. Spåren, precis. Och så åker vi mot Arenastaden då, där vi kommer mot. Ja. Som ärändstation sen på den här etappen. Men det här med att jobba under jorden då, alltså är det liksom en känsla hela tiden att om det händer någonting då har jag en väg ut och den är där? Är det något man vill hålla koll på liksom? Alla som jobbar under jord har väl koll på det, tänker jag. Men det blir vardag allting. Ja. Är det skönt att liksom jobba i en miljö som alltid är densamma? Spelar väl inte så stor roll om det är sommar eller vinter, tänker jag. Nej, men det tycker jag är väldigt behändigt faktiskt. Är det regnigt så är det ju inte mer blött i tunneln för det i stort sett. Nej. Lite grann kanske, men du behöver inte stå med. De här gråa kuberna, är det toaletter? Eller vad är det? Nej, det är våra räddningskammare som vi har. Om olyckan skulle vara framme så har vi räddningskammare stå med jämna mellanrum som man kan söka sig till. Och det är syrgas och lite proviant och vatten och sånt i dem så att man kan klara av att sitta där tills man blir räddad. Så, dörr. Räddningskammare. Aha. Så här har man liksom... Det är lite vatten och nödproviant och... Ja, lite chokladkakor där uppe. Ja, jäklar det. Gött. Det är lite ubåtsfeeling. Ja, precis. Det här är ubåtsfeeling. Även sådana här är det ju några branschkrav på. Det har ju gruvor och allting har ju sådana. Ja, just det. Men så att de här, de ska vara utplacerade med ett visst mellanrum då, så att man vet vart. Ja, jag tror vi har dem var 250 eller om det var 300 meter som vi har sådana här. Ja, just det. Och sen beror det lite på hur mycket folk som är arbetare med ett visst område. Vi har ju en till bara på andra sidan väggen här också. Men de är väldigt mycket folk som är här och jobbar i den här markgänget som håller på med allting. Ja, så att de här får man flytta runt lite grann då. Om det är många som är där då... Ja, då brukar vi sätta lite närmare så att det finns.
Ja, just det. Har du använt en sån här någon gång? Inte ute på sådana här projekt, men i gruvan har vi suttit i någon sån här någon gång. Jag jobbade där för massor med år sedan. Hur var den känslan då? Jag kommer inte ihåg det, som jag ska vara helt ärlig. Det var väl alltid olustigt, för då kommer man väl på var man är någonstans. Men sen just i det fallet så var det väl falskt alarm, tror jag. Så att det var väl mera en skarp övning innan det var färdigt. Ja, precis. Men vad sa du, ni driver tunneln framåt? Alltså ni spränger och borrar och precis. Det ni måste för att komma framåt liksom? Ja, precis. Och då är det ungefär 5 meter i taget som vi går framåt. Okej. Så man borrar in 5 meter i berget och så laddar vi det, spränger loss det. Så lastar vi ut det på nattetid. Då har vi lastbilar så kör vi bort allt berg från sajten. Och sen skrotar vi och rensar som börjar om igen i cykeln. Okej, så att ni borrar egentligen bara för att sätta en sprängsats? Ja, precis. Hur låter det när man spränger under jord? Det låter jättemycket. Så. Det måste låta jättemycket. Och sen, men det måste ju bli fruktansvärd massa material som ska ut hela tiden. Ja, precis. Nu beroende på vilken tunnel vi är i, men runt 1000-1200 ton per natt som vi kör just nu. Oj. Vad kör man ut det med? Är det vanliga lastbilar som vi kommer ner? Så, både trailers och sen bil och kärra. Okej. Alltså de åker ner i tunneln och blir lastade och så åker de upp. Ja, och så kör vi till lite olika bergtippar runt om, eller bergtäkter runt om. Det tar ju som aldrig slut. Nu är det som att det ska vara dubbelspår här då? Att det här är nästa station som kommer vara slutstation i Arenastaden. Aha. Och här håller de ju på att montera dränmattor och allting. Det blir som ytterligare ett tätskikt som blir det för det sista. Om det skulle läcka lite efter injekteringen så sätter de sånt här och så styrs allt vatten ut efter sina så man inte ska få... Så inte droppa vatten ner, det är kaffekopparna på pendlarna. Precis. Men det är det man ser i taket här då? Ja, precis. De håller på att montera och sen sprutas ju sånt här med sprutbetong innan det är klart sen. Ja, just det. Men är det så i tunnlar under mark att det alltid liksom trycker in vatten, mer eller mindre? Ja, vi har alltid ett kontinuerligt inläckage i tunnlarna. Ja. Så då sätter man den här liksom, vad ska man kalla det för, locket, så att då rinner det ner längs med sidorna istället för att droppa. Ja, precis. Och sen har vi ju dräneringsrör och pumpanläggningar och allting som tar rätt på det sen när det är färdig anläggning. Eller ja, vi har ju pumpar nu också naturligtvis, annars skulle det fyllas upp väldigt fort. Ja. I färdig anläggning sen så pumpas det ut allting och grejer. Men alltså när man är under mark så man har väl ingen mobiltäckning till exempel? Alltså... Nej, vi har inte i den här tunneln. Vissa ställen har vi wifi-stationer som man kan ansluta till. Men sen finns det vissa projekt som har dragit ner så de har GSM-nät i tunneln också. Men... Okej. Vart är vi nu, sa du? Nu är vi vid Arenastaden och Mall of Scandinavia. Det ligger ju bara bakom de här husen så ligger ju Mall of Scandinavia. Just det. Och Friends Arena är vi... Det är snett bortåt här bakom här. Så att... Ja, just det. Alltså det är väldigt fränt ändå. Åka ner under marken liksom. Ja. Sen blir det väl som sagt, det är väl vardag för dig sedan länge. Men det är ändå, det är en väldigt häftig miljö. Liksom. Jo, men de flesta som kommer och är besökare och tittar och sådana tycker det är väl, det är ju en originell arbetsmiljö. Det är ju inte så vanligt på det sättet. Nej. Många är ju fascinerade och framförallt hur stort det är i de här stora stationsutrymmena. Ja. Men hur mycket av det här liksom bygger ni bara för att det ska vara liksom servicetunnlar eller vad man ska säga, för att ni ska klara av själva bygget? Och vad gör man av sånt sen? Eller kommer allt att användas till någonting? Det mesta kommer nog användas till någonting. Sen vet jag inte, de här ramperna ner, det är lite olika på olika projekt. Vissa ställen kommer de fyllas igen på och vissa ställen kommer de vara kvar på, tror jag. Så det beror lite på hur det ser ut runt omkring. Ja. Här har vi också en blivande rulltrappa som ska bli... Okej. Men de här det syns ju aldrig på film, men de här är jäkligt brant alltså. Ja, de är 27 grader. Det är som en svart skidbacke ungefär. Är det liksom roligt att det måste bli mycket mer utmaning att göra det under marken? Planering och allt sånt där liksom. Jo, det är ju, tänka till det logistiskt sett så blir det ju en del utmaningar att få till allting emellanåt. Så att... För så är det ju mycket ändå liksom i branschen, att det är väldigt mycket som handlar om logistik och i vilken ordning liksom, för att få effektiviteten i det. Här måste det måste bli ännu mer viktigt
Ja. Liksom har en lastbil kommer före en annan, då kan inte han bara ställa sig på sidan och vänta. Nej, det funkar ju inte så. De här lastbilschaufförerna som vi har på nattetid som är från Märsta förenade där, de är ju väldigt rutinerade och åka i tunnlar och så de är ju vana. Man inte åker ner alla, har vi 7-8 ekipage en natt så åker kanske inte alla ner samtidigt. Nej. Ja, då kan det bli lite rörigt. Ja. Utan de kanske åker ner parvis och så hinner de, när en åker upp så åker nästa ner. Så att inte, om det är trångt och finns det plats så kan de ju givetvis åka ner flera stycken. Men... Just det. Det är lite dumt att mötas på vissa ställen. Ja, precis. Men det här nattetid, så alltså det här bygget pågår i princip dygnet runt? Ja, det går i stort sett dygnet runt alla dagar i veckan. Ja. Då börjar vi närma oss vägs ände. Så här sprängde vi salva igår. Så nu håller grävmaskin på och skrotar och tar bort sånt som sitter fast eller inte gick loss för salvan och gör det säkert att fortsätta jobba. När ska det vara klart det här då? 2028 är det ju planerad trafikstart. Sen kan ju allting hända efter vägen. Man stöter på hinder och problem och saker som man kanske inte kan förutse med bergkvaliteter eller konstruktioner med betong och allt sånt. Det är så mycket grejer som ska in i de här tunnlarna. Jag håller ju mest på med tunnel. Ni borrar och spränger det ditåt. Ja. Vet ni vad som finns 5 meter längre in? Eller kan det... Ja, de har ju, när de har gjort projekteringen för massor med år sedan så har de ju gjort borrprover och tagit borrkärnor och sånt. Så de har ju väl analyserat berget så man har ju ett hum om vad man får framför sig lite grann. Och så delas det in i A, B, C och D-berg. Ja, just det. Och då har vi väl en viss procent av D-berg och man kan ju se på kartor och sånt där lite grann vad vi kan. Men kan det vara att det är olika hårt eller sammansättningen? Alltså... Ja, precis. Det kan ju vara både på röst och löst och det kan dyka upp lera kanske ibland. Och... Men det är så att ett hårt berg är bra för då behöver man inte stötta upp så mycket vartefter, eller? Precis. Sen kan det ju vara hårt fast det är trasigt också. Så det är väldigt komplext. De har massa, när de räknar ut vilken bergklass vi har så har de ju massa parametrar de fyller i och hur sprickor går och hur de korsar varandra. Och, så att, vi har ju geologer som håller på med sånt där och som hjälper oss. Så att jag behöver ju inte kunna allting. Nej, det är ju ganska skönt. Ja, nog mycket att hålla reda på ibland själv ändå. Men här håller de på att borra? Här borrar vi nu för fullt. Så jag tänker att här kliver vi ur och så hälsar vi på Björn i borriggen. Du kör själva borriggen? Ja. Men du borrade ju inte fram i tunneln utan du borrar ju för att sätta de här sprängsatserna. Jag ska ju ladda sen då. Ja, just det. Det bara är 5 meter framåt ungefär. Okej, så varje sånt här litet hål ska fyllas med sprängämnen. Ja, men är varje sånt hål 5 meter djupt? Ja. Men vet du, alltså kan du välja lite själv att men här sätter jag ett hål och här, eller är det förutbestämt? Ja, det här är själva borrplanen då. Så ska vi borra efter den. Just det. Så gott det går. Ja. Men ser du hela tiden vart du har borren på någon liksom, karta här? Eller? Absolut. Det är den här ringen där uppe, den mörkblåa. Där är borren nu? Ja, då flyttar man den. Just det. Ändrar riktningar och sånt där. Men är det flera borr? Alltså det är en grej där nere och sen är det en grej där uppe? Ja, vi har två borrmaskiner. Okej. En på varje bom och sen är det korgen i mitten och den man laddar ifrån sen. Som du laddar? Ja, då åker du runt och fyller de här med sprängämnen. Ja, just det. Då gör man det liksom för hand och stoppar i? Ja, det är en slang som man matar in. Ja. Inte för hand där också. Nej, precis. Ja, man står inte med dynamitgubbar och trycker in i hålet. Utan det är flytande kan man väl säga. Ja, okej. Det pumpas in. Ja. Hur högt smäller det sen när spränger man? Det beror på hur nära man står. Men det är lite knuff i grejerna. Ja, men det skakar om lite. Ja. Var den klar nu eller? Ja, då backar den tillbaka. Ja, här ser du metrar. Ja. Så det är mellan 4,5 meter och 5 kan man säga. Ja. Men han sköter sig själv ganska mycket när du siktar in han lite vart du vill ha. Och startar borrningen och sen drar han tillbaka allting. Ja, just det. Så man tar nästa. Men är det liksom en
som jag tänker mig att en borr ser ut som sitter längst fram på den där. Det är liksom det är en borr. Ja, det är en borrkrona längst fram och sen själva borrmaskinen är längst bak. Så där ser de ut. Jaha! Det är spetsen då på... Oj, det är lite vikt i den här. Det. Så den slår ju och roterar och spolar vatten igenom. Ja, precis. Här kommer det vatten också. Ja. Ja. Det känns inte helt gratis en sån här. Ja, det är de säkert inte. Men de där får man byta lite då och då, eller? Ja, nu har vi en ny variant. Så den här kan man köra några 100 meter. Där kör man hela salvan med i alla fall. Ja, okej. Hur är det att jobba under marken så här då? Blir man van det? Det är man van med efter 25 år. Så det är inget speciellt. Vad är det som är bra med det då? Ja, men det är alltid hyfsat samma klimat. Ja. Myggfritt och... Myggfritt, regnfritt Ja. i stort sett. Ja. Men hur är det de här dagarna på året då när det är mörkt när man åker till jobbet och det är mörkt när man åker hem? Ja. Och så jobbar man under jorden. Alltså man får inte se solen på liksom... Några månader. Ja. Nej, men vi är lediga varannan vecka så det är ju... Ja, okej. Vi Okej. jobbar ju in en vecka kan man säga. Ja, okej. En vecka på, en vecka av liksom. Ja, Just det. Men då blir det väldigt långa dagar de veckor man ja jobbar liksom. det är väl 12,5 timmar eller något Ja. sånt. Här sprutar de betong. Jajamän, här sprutar vi betong och dränmattor. Han sprutar betongen utanpå de här skivorna då? Dränmattorna, precis. Så att, men det blir först liksom ett lager med inkapsling. Och Ja, det sen gör- kommer mattan och sen kommer det betong utanpå den. Ja, precis. Så om det då kommer i vatten, då rinner det på utsidan? eller vad man ska säga. Ja, precis. Och så rinner det ner i dräneringsrör som ligger längre ner. Så. Men det är en ganska fin, alltså den här strukturen tycker jag i alla fall. Det är ganska fint att det är liksom, det är lite levande struktur. Ja. Ja, ibland är det synd att spruta in berget. Det är fint att titta på berget. Ja. Men det är för att få bort vattnet så man måste göra den här liksom... Nej, sprutbetongen har med förstärkningen att göra. Så det är Aha. stålfiber i betongen som gör att det håller ihop. Och geologerna anvisar beroende på bergkvalitet olika tjocklek på hur tjock sprutbetong vi ska lägga på. Så det kan ju alltid från 40 mm till ett par 100 mm om det är riktigt dåligt berg. Det är den betongen vi pratar om nu. precis. Ja, just det. Så att det här är lite med hållfastheten att göra Ja. och det här är med vattnet Och att det är göra. därför även bulten sitter här. De är ju borrade 2,4 till 5-6 meter långt in i berget som är Ja, just det. förankrade och drar ihop det i olika system. Ja. Så det här blir som skalet liksom som Ja. säkerställer att det är intakt. Ja. Här är en tunnel som går in där. Ja, det är ju en spårtunnel. Som man kommer komma ner, där vi filmade nyss är ju rulltrappan. Så kommer man komma ner på betong, alltså som ett mellanplan här sen. Ja. Så det blir som i våningar ner tills du kommer ner på perrongen i framtiden. Men, så det vi står Så på den nu, kommer det är bara uppbyggt för att kunna jobba här Ja, just nu. ja, precis. För att vi ska ta oss upp igen, för det är så Aha. högt i tak. Så att det blir lite så, ett steg fram, ett steg tillbaka Ja, för att ja, kunna ja. fortsätta. Och, ja, just det. Precis. Det är ingen idé att tvätta bilen så ofta när man jobbar med det här va? Jag brukar försöka spola rent han en gång i veckan eller ett par gånger i veckan. Så att, Men det är blött och lerigt och gyttigt Ja, överallt ja. hela tiden. Liksom. Det är lite som att vara på djurpark där. Man står bakom Ja, precis. barriären och kollar. Men det här är en av uppgångarna eller? Ja, precis. Det här är ena rulltrappan som kommer att bli ner i station på Södra Hagalund i framtiden sen. Ja, just det. Men, Så det blir biljetthall och rulltrappor och lite sånt här när det är klart. ja, just det. Var det här vi såg när det sipprar igenom lite solljus? Ja, nerifrån, precis. eller? Ja, precis. Det här är andra änden på den. Ja, just det. Men hur många sådana här uppgångar blir det då totalt? 4 stycken på det här projektet. Ja. Så det blir 2 stycken här på Södra Hagalund och 2 stycken borta på Arenastaden-sidan där. Just det.
Men det är en jäkla massa, de rensar fram berget och det är en jäkla massa material som ska bort. Är det här sånt som är framsprängt? Eller? Ja, precis. Här har vi ju sprängt i hela hålet ner här i olika pallar ner, och så har vi pallat oss ner för att komma ner till rätt botten på allting. Så nu rensar de bort allt löst och sen påbörjar man någon slags arbete för... Ja, precis. Det ska sprängas mera här lite till, och sen ska det börja armeras och gjutas för konstruktioner för rulltrappor och hus som blir här i framtiden också. Nej, vad säger du? Har vi fått se solen så att det räcker? Jag tänker, nu tar vi oss ner under jorden igen. Det är för varmt här uppe. Ja, det låter bra. Ja, men nu har vi hamnat i ännu en sån här borrrigg, eller? Ja, men precis. Och du står i en jättebrant lutning och du borrar hål för alla de här... Vad kallar man det då? Det är Bergbultar. Okej. Precis. Bra namn ändå. Ja, men exakt. Det är vad man tror att det skulle heta. Ja. Hur djupt in borrar du för dem då? 4 meter. 4 meter? Jajamän. Och sen slår man in en stång och drar på en bult med en bricka? Jajamän, och sen fyller man dem med betong också. Aha. Gjuter in dem så de sitter fast. Men den här styr du ganska manuellt, eller? För den andra riggen hade ju mycket mera... Det var lite mera datorer och grejer. Ja, men exakt. Nej, det här är som sagt lite mer manuellt. Ja. Så hänger det ser ut som en vinschvajer. Är det för att vi inte ska fara hej vilt? Ja, men exakt. Det är bältet det som vi inte åker ner för här. Det är ju 27 grader, så det är ganska brant. Det känns tryggt med den vajern. Ja, jo, men det gör det. Vad är det du tittar efter nu då? Har du liksom för utmärkta ställen exakt. eller går det lite på känsla? Nej, jag har åkt runt i korgen här och kryssat. Okej. Mätt ut 1,5 då i rutnät då. Alltså 1,5 meter? Ja, men sen, precis. Okay. Åt alla håll då. Jajamän. Så det blir ett rutnät då, 1,5 meter åt alla håll. Vad frågar folk när du berättar att du jobbar liksom under jorden? Vad är det första folk säger då? Ja, är det läskigt? Är det då? Nej, det tycker jag verkligen inte. Det är väl, man vänjer sig. Ja. Det är väl kanske om man har klaustrofobi eller något sånt som det kan upplevas lite läskigt då. Men man vänjer sig, men hur lång tid tog det då att vänja sig att man alltid har liksom, man har inte fritt över huvudet? Nej, men exakt. För mig gick det väl ganska fort. Jag har ju aldrig haft något bekymmer med det. Nej. Men det är också en fråga liksom, hur törs det vara så djupt ner? Ja. Man vet ju inte om det är 2 meter berg eller 1000 meter berg. Jag tänkte säga, märker man någon skillnad på om man är 2 meter under marken eller 200 meter? Nej, det skulle jag väl inte vilja påstå. Okej, nu är vi tillbaka där han stod och borra hål som vi kollade på förut, eller? Jajamän, och nu är vi här och salvan är laddad. Och vi ska spränga här till klockan 7 om 30 minuter. Så att... Om 30 minuter vill man inte vara just här. Nej, då precis. Då ska vi hålla oss i vägen. Då smäller det. Då jobbar vi oss fram 5 meter i berget igen. Och den här laddningen, ja precis, den har borrat 5 meter in. Och så har man kopplat ihop alla de här tåtarna. Ja, precis. Och så tänder upp i en viss följd så att berget ska flytta sig loss och ut, framåt och ut. Hur långt ut kastar det då? Det är nog... Det är rätt många meter. Ja, det är det. Ja. Märks det någonting om man är uppe på ytan när det spränger? Ja, det brukar vibrera och kännas av lite. Okej. Det är skjutdatorn som vi laddar upp alla tändarna med. Så att det är den här man trycker på, då smäller det? Precis. Vem blir det som trycker på knappen då? Jag vet inte. Är du sugen? Jag vet inte om jag törs. Jag vet inte. Det blir nog Andreas eller Cornelia som... Jag är lite nervös. Ja. Är du det? Det är första pangen för mig. Ja, då är du har det. varit med ett tag, så du har skjutit några stycken eller? Ja, precis. Men det är alltid häftigt. Är det fortfarande häftigt? Ja, det är lika kul varje gång. 5, 4, 3, 2,
Det är lika häftigt varje gång. jag tror inte jag kan hålla kameran still. Har du pulsen på max nu? Jävlar vad du tryckte på i bröstet. Ja, det är bra. Nu kommer röken där inne. Ja, sakta men säkert. Sakta men säkert kommer den smygandes utåt. Men nästa steg här sen då? Då går man in och börjar... Vattnar och sen lastar vi ut och kör bort det här. Så att det är nu i natt så kommer det gå lastbilar i skytteltrafik? Jo, de kommer här om en timme eller någonting. Så det hinner röka ut lite grann. Så kör vi fullt ös. Men det är vanliga hjullastare som lastar bilar? Liksom. Ja, en Volvo 260 har vi att lasta ut. Ni sa det innan jag filmade förut och frågade om rutan gick sönder på bilen. För ni lämnar dörren eller rutan öppen? Ja, för att klara tryckvågen. Så att, annars är det en risk att man skjuta in en ruta på bilen om man har otur. Bra att komma ihåg. Ska man spränga någonting då ska man öppna ett fönster. Ja, i alla fall i så här slutna utrymmen så att luften kan passera. Ja, precis. Här står en maskin man känner igen. Ja, precis. Går han hela vägen upp då och rensar? Ja, liksom. Precis. Så han gräver ju ner salvorna hela vägen ner i de här branta lutningarna. Ja. Det är lite pyssel att få ner en salva i de här vinklarna som vi håller på med. Det är inte bara... Som du ser där så har han ju taklutningen emot sig lite grann också. Men han tar med sig materialet ner och sen lastar det för att ta upp det. Ja, precis. Ja. Nu har vi försökt att lasta så mycket vi kan uppifrån, men lite måste vi ta ner. Ja. Så att, just det. Men det är alltså det lösa materialet efter att man har sprängt? Ja, precis. Vi har ju drivit de här schakterna uppåt på samma sätt som vi har sprängt tunnlarna framåt. Går man nerifrån och upp eller uppifrån och ner? Eller spelar det ingen roll? Vi har gått nerifrån och upp på de här schakten. Ja, okej. Och då är det tacksamt om så mycket som möjligt av materialet ramlar ner för egen? Ja, precis. Men sen lär man ju upp och hjälpa det ner på vägen ändå lite. Ja, just det. Vänder de runt, de är duktiga att köra. Ja, jag tänkte säga, det är så litet utrymme tycker man. Så kommer det en full stor lastbil med vagn och bara snor runt. Ja, utan problem. Ja, de är vana, de är duktiga att köra, alla de här chaufförerna som är här på natten. Så. Men det är en vanlig lastbil som man kan möta på vägen? Ja, precis. Ja, det är inga speciella grejer så överhuvudtaget. Så att nu blir det liksom det som den här maskinen tar ner nu då. Allt det som ligger här, det är det som ska lastas bort nu på bilarna. Men nu satte 360-kameran på en traktor som går in dit vi sprängde, va? Precis. Och har den en vattentank på sig så vi vattnar salvan. Så vi bekämpar dammet lite grann här innan vi lastar iväg det. Ja, just det. Men det är därför allting är blött och gyttjigt här nere. För att ni vattnar i princip allting. Ja, vi vattnar och tvättar väggar och ser till att det är blött och rent. Det som behöver vara rent när de ska kartera berget inför sprutbetong och just det. sådana grejer. Så de ser allt som ska vara. Ja, men det var en hel dag jag vill säga gruvan hela tiden, men det är tunnel. Det är en tunnel här. Vi bygger ju tunnelbana som sagt. Men är det lite samma lika som att jobba i, för du har jobbat i gruva också, eller? Ja, precis. Jag jobbar lite grann i gruva. Principen är densamma, man är under marken. Ja, precis. Man borrar och spränger och lastar ut där också. Där tar man ju rätt på lite andra metaller istället. Här är det bara precis. Gråberg som vi skickar på tipp. Ni vill bara komma fram? Vi vill bara komma fram, ja precis. Det är inte så mycket häftiga mineraler i det här som kan användas. Fast man vet aldrig. Nej, så kan det.
Är det ibland att det blänkar någonting som man går dit och kollar på det? Ja, nu kan jag vara och kolla på någon stenen extra gång. Tycker alla att man är knäppare, kanske man ska säga. Men vad är liksom tjusningen med det här då? För det blir ju liksom, sitter man runt ett middagsbord och man säger att man jobbar med sånt här, då blir ju folk nyfiken, kan jag tänka mig. Det kommer in en följdfråga alla. Jo, liksom. Definitivt. Det brukar vara hur det är att spränga, om det låter mycket. Och ja, det gör det, kan jag intyga. Ja, men hur allt går till, då får man berätta tillvägagångssättet och hur vi jobbar. Och sen är det inte, en klassisk fråga är väl kanske, är det inte otäckt att vara under jord? Är ni inte rädda att det ska rasa och sådana grejer? Nej, det är sällan som... Just det har jag faktiskt inte tänkt en enda gång. Nej. Att man är rädd för att det ska liksom... Nej, men vi har bra berg här överlag, så det är liksom inget speciellt att oroa sig för. Så. Och är det så att vi skulle tycka att det är dåligt, så då sprutar vi och bultar och förstärker direkt så att vi kan vara där och jobba. Precis. Det här första skalet liksom. Ja, precis. Men vad är det som kan vara liksom extra farligt med det här då? För det är ju ett farligt yrke generellt med stora maskiner och sådana saker. Men finns det någon extra grej med sånt här när man är i såna här miljöer? Det är ju trångt och man får se upp för varandra och visa hänsyn och det, så att man inte kör över någon eller krockar eller kör på varandra. Så det är väl det liksom, att man tänker sig för vad man håller på med. Och åker in i rätt ordning. Ja, precis. Så man inte stänger den ute som behöver vara längst inne kanske. Precis, måste alla ut. Eller att ingen kommer in innan det är färdigt. Så. Nej, precis. Nej, men det, som sagt, det är roligt. Vi bygger ju någonting som blir kvar för framtiden, så att det är ju det som är kul. Och så är det ett stort projekt. Men det blir väl i princip alltid stora, långa projekt när man jobbar med sånt här. Det är väl få tunnlar man bygger liksom på en helg eller två. Ja, alltså. Precis. Nej, så är det ju. Så det här är ju stora projekt. Det är inte en av de största utbyggnaderna av tunnelbanan i hela Stockholm sen de byggde tunnelbanan. Det är ju på flera etapper och flera sträckor de håller på. Ja, precis. Nya tunnelbanan som är beställare på hela det här projektet. Kommer du fortsätta jobba så här under marken resten av livet, tror du? Man ska aldrig säga aldrig, men jag tycker ju om det jobbet. Jag tycker det är kul och omväxlande och få runt och se lite nya ställen. Även om det är långa projekt så är det ju... Ja. Man kände sig lite som en mullvad där när vi åkte upp och skulle käka lunch. Man liksom kisade lite med... Man var inte riktigt van ljuset. Nej, men så blir det ju lite grann. Det är ju fördelen med att vara ute på de här anläggningsprojekten, att man kan ju ändå åka upp lite snabbt. Ja, precis. I gruvan, åkte man ner på morgonen och upp på eftermiddagen, så var det mörker hela dagen. Ja. Men och det här snurrar på samma lika sommar som vinter i princip. För det blir liksom, miljön där nere är i princip densamma. Ja, precis. Nej, vi kör ju året runt och dygnet runt mer eller mindre. Sen jobbar vi ju inte julafton och midsommar och sånt där. Det är ju stängt sådana stora helgsdagar. Ja, precis. Men för annars kan ju mycket i branschen vara liksom... Mycket går inte att göra på vintern. Men tunnel det tuffar på i samma takt året runt. Ja. Det är lite olika problem och olika tider på året bara. Ja, de här ramperna kan ju bli lite hala ibland. Ja. Då har vi lite snöröjning vi får sköta och sanda och salta lite åt dem så de kommer upp med lastbilarna. Ja. Men det löser sig det också. Ja. Grymt, kul att få hänga på ner i underjorden. Det var en dag i tunneln. Ja. Hallå, det var Johan här från redigeringen. Jag ville bara passa på att tacka dig som in och kolla på det här avsnittet. För det är precis det som gör det möjligt för mig att kunna hålla på med det här. Åka runt och träffa alla de här människorna och visa alla de här yrkena och platserna. Det hade inte varit möjligt utan er. Så att, stort tack, verkligen. Om du inte redan gör det så får du jättegärna prenumerera på kanalen. För det är en sån här grej som hjälper mig det där lilla extra. Och snart når vi 50 000 prenumeranter, hörni. Det är häftigt. Ha det bra, så hörs vi igen på nästa.